Hej, jag heter Lina och det är jag som rekryterar eller jobbar med att försöka få er att söka till Eastwood Girls. Jag hoppas att ni verkligen gör det. För jag var med förra året och det var jätteroligt. Idag har jag med mig fantastiska Paulina. Vi har missat ungefär 7 pendeltåg. Och sen så har vi gått till skylten på den första vi gjorde i Linköping och pratat med en jättetrevlig tjej, Emma, som har hjälpt oss att sätta upp lite affischer och delat lite flyers. Och hon har tipsat om att vi ska ta oss till Elsas hus. Är Elsas hus samma sak som Elsas café? Det kanske är. Det ligger här i alla fall. Just wanna hear you sing that you are here to stay. The clouds are leaning past, like the sun appears at last. Yeah. Now it's all so lonely, babe. Dela ut Elsas hus, men utan resultat. För de var stängt det här. Men vi ska mejla till skylten nu. Och så ska de ha länken på hemsidan. Det är bra. Och sen, vad har vi gjort? Vi har delat ut massa så här reklamblad. Hoppas folk söker till lägret. Har du sökt till lägret? Jag? Nej, inte du. För du vet väl. Ja, men det är väl det vi har gjort. Och nu är vi på väg hem och ska vi dela ut lite mer.